karaktärerna hade jag dejtat? Ja, av killarna eller tjejerna hade du liksom satsat på som karlar? Alltså man vill ju ha Emils snällhet och bartenderns guts. Sexy, eller så utstrålning. Yeah. Ja. Kan man få en mix? Det är precis så jag känner också. Ja. Jag är ju team båda liksom. Ja, du är det. Hej, jag heter Amanda Romare och jag har skrivit boken Halva Malmö består av killar som dumpat mig. Och jag heter Carla Zin och jag spelar Amanda i serien Halva Malmö består av killar som dumpat mig. Vi är ju ganska lika. Jag skulle säga att du är den bättre Amanda. Det skulle inte jag. Nej, men vi känner faktiskt inte varandra så bra. Nej, eller? Ja, vi får se. Vi ska försöka lära känna varandra lite bättre nu i alla fall. Exakt. Okej, hur skiljer sig killarna i serien från killarna i verkligheten? Från bok till tv, utseendemässigt, så har killarna gjort en resa uppåt i liga, kan jag säga. Alltså jag dejtar ju väldigt många olika typer av killar i olika yrken och olika utseenden. Men jag tycker att de flesta jag ser i serien är ganska snygga, vältränade killar. Hot stuff. Och jag är lite rädd att folk kommer liksom bara, fan Amanda satsade hela tiden för högt. Ja. Nej, inte på dig. Inte på dig. Men på mig själv. För att jag har fått lite kritik från boken att det är det folk tror. Att du hittade aldrig någon för du satsade för högt. Då är det ju så, om det var lite så i boken, då är det också lite så i serien. Då är det inte fel att vi gjorde, alltså att det blev så. Men för det kände jag också att jag var såhär, herregud vad snygga. Jag hörde att du tyckte alla var långa, eller hur? Alla var långa och snygga, bara men snälla. Vad kände du var svårast att spela in? Amanda är med hela tiden, nästan, alltså i varje dag, varje scen. Så det var ett väldigt högt tempo, väldigt intensivt. Och hon liksom är ju en som reagerar utåt. Så det krävdes hela tiden att jag var på liksom randen av att hoppa. Så kände jag. Och det var liksom ett läge som var liksom väldigt intensivt att befinna sig konstant. Är du en sån person annars? Eller? Jag tror inte det. Nej. Faktiskt. Det är det. Ja. Skillnaden mellan oss. Liksom. Jag tror inte det. Jag går omkring och väsnas inåt. Liksom. Ja. Vad tycker du egentligen om hur jag porträtterade Amanda? Ja, men jag skäms nästan när jag har suttit i alla intervjuer idag bara, hon är den bästa. Jag var så rädd när den här serien skulle spelas in att man inte skulle kunna liksom lyckas fånga både mörkret och humorn i att dejta. För att det är ändå, alltså man kan sitta här och skoja om det, men det är ändå jävligt smärtsamt att liksom gå på en dejt, snacka med personen, tro att det ska bli något och sen kan det vända på en sekund att man är så nedskalad. Vidrig, ja, alltså, och att, liksom, så att jag var lite rädd hur det skulle liksom överföras. Och så kommer du in i gänget. Alltså typ, du har ju lyckats hitta varenda detalj med mig. Alltså de engelska orden, hållningen, liksom ögonen, du vet när något dör. Liksom, när hoppet dör i ögonen. När jag såg det första gången kände jag bara, okej, serien har fått sin egen Amanda. Ja, jag började nästan gråta. Fan vad fint. Nej, men det finns nog ingenting finare att ge till en författare så här. Att liksom det jag gav för boken, det jag gjorde för att vara ärlig där, det har du kommit in och gjort för serien. Och att kunna bara få lita på en annan person som jag har kunnat göra med dig. Jag älskar den här frågan. Ska vi bara ha sådana frågor? Fan vad gulligt. Nej, jag kan inte säga tack, det går inte att ta emot. Ja, alltså denna frågan är faktiskt lite jobbig för att jag går och fasar för att liksom... Varför? Ja, men liksom det är den taskig? Nej, men vad tror du jag gjorde för fel när jag dejtade? Du gjorde inget för att du har ju en kille nu så att liksom alla vägar leder till Rom. Ja, det har du rätt i. Men alltså, nej jag tror att det är snarare att du kanske blev av med många, du kanske blev av, jag tänker så här, man kan inte säga, det var någon klok person som sa någon gång, man kan inte säga någonting fel till rätt person. Ja. Så du hittade inte din rätta person. Det är fan en bra sägning. Okej, vad tycker riktiga Dr. Pepper om att porträtteras i en serie? Oväntat bra ju, för man vet aldrig. Liksom. Alltså de har ju varit min största inspiration när jag skrev boken. Och de ger mig så mycket. Just att det skulle bli serie är ju inget de har valt. Nej. Men sen är de otroligt stöttande. Liksom. Hur känner du som skådis liksom, där att bli förknippad med Amanda? Som du, liksom, perfekt! Jag har vunnit på lotteriet. Jag är tacksam. Tack, vad fint. Vem är det? Fan vad skönt det här var. Ja, det kändes okej. Och nu har vi bondat. Ja.